förslag. Så att om ni tycker att det är andra barn så måste ni komma och säga det till mig. Men det är de här barnen som jag har sagt är okej. Ja, men jag är med på den. Ja. Så jag hänger upp lappen här. Okej, men får jag reda på vilka veckor det är sen då? Ja. Och så, du vet på anledningsanteckningarna. Ska vi ta undan de här så ska vi tvätta händerna. Kom Lukas, vi ska gå in här. Kom. Det är roligt att tvätta händerna. Kom. Kom, ska vi tvätta här? Gabi, du når ändå när du står här. Lukas får stå här. Kom Lukas. Kom, vi ska tvätta händerna här. Med vatten. Här. Ah! Här. Nej, du var inte. Hoppa! Ut ärmarna.